Automaten var trasig, det var några ungar som hade sån här klottra på, graffiti, så att det fungerar inte. Och sen när jag gick på tåget så fick jag ont i ena låret här nere. Ja, och då tänkte jag att då var det en vän, den här kvinnan här hjälpte mig på då. Hon lyfte mig på så här och smekte mig på kinden. Hon tyckte lite synd om mig och gick på och så där. Och sen köpte jag en biljett, sa du. Och då hade jag min rutiga kostym. Jag hade den där kostymen på mig då. Och då la jag den i biljetten la jag i bröstfickan. Nu vill inte jag vara där. Men om du tittar i bröstfickan så ligger min biljett där. Jag undrar, har damen man? Ja. Det har ni, ja. Hur är han då? Han är tråkig. Han är tråkig, ja. Visst är han det? Ja. Och då tänkte vi, nu tänkte vi ha ett möjlighet här att piffa till ert samliv lite grann. Okay. För här, så du, har vi en liten mask som du kan sätta på lilla gubben. Man gör så där. Ja. Och sen, ni kan prova den bara. Nu är det inte mer att ni ska ha den för att... Om ni inte är ett gaypar. Så där, ja. Om du kan tänka dig själv, om du sätter på den där masken på din kille, kommer inte du tända på alla cylindrar då? Jo. Ja, visst. Om ni tittar på den här så har vi alltså glasögon med annan utsikt. Så du tar på den här glasögonen och sen ser du, får du bestämma själv. Här har vi Rendalen på den här. Ser ni det? Om ni tittar, så tittar ni ut här. Så, ser ni? Åh, oh, vad fint! Och du kan betala i hur du vill, i natura eller hur du vill. Ja, kanske vi kan gå direkt då. Hörrni ungdomar, vi leker storleken! Ja, ja, det gör vi! Upp med er, upp med er! Vi leker storleken! Kom till Walter här! Sen när jag slutar att tralla, då sätter vi oss. Sen tar vi bort en stor varje gång, är ni med? Är ni med? Ja. La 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 la. Kom igen då. La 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 la. Ja, det är bra. Nu tar vi bort en stol. Ja, upp igen, upp igen. Ja. Nu trallar vi igen. Okej. Tra la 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 la. Tra la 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 la. Tra la. Nej! Och dessa... Nej, men nu... Det är inget roligt att leka det här. Nu vill inte jag vara med. Nu går... utan stol. Ja, nu går jag till en annan vagn och kastar boll. Ja, gör det. Hej på er! Hej, får jag bara lyssna, vad är det för låt? Vad är det för artist? Kan du tänka dig en sommar utan sol och bad? Utan sol och bad är en sommar. Ta nästa låt! Ta nästa låt! Ja, de här är olika vagnar här, ser du. Första vagnen, då har du ju hårdrock. Den andra är det dansband i den vagnen. Stånd och spel på marken, när vi gräset rullar runt. Det var ingen tvekan, hon kunde smeka, var med i leken, skydda veken. Thank you.
gulla koko som en gök. Jag gillar dig två rum och kök. Kom älskling och gör ett försök.